Pitta.se, Dustin Home, Pitta.se och Tele2. Hej, hej, hej! Ni tittar på Idolkvalet 2009. Och det har varit 5 stycken tjejer som har kvalat ikväll. En av dem finns kvar. Hon är yngst i tävlingen. Hon är 16 år. Hon heter Tove. Hon kommer från Umeå och hon ska ha en applåd. Hej Tove! Hej! Du, vem är du egentligen om du skulle berätta det för mig på några sekunder? Vem jag är? Ja, en sak som är lite konstig, det är, jag skulle inte beskriva mig själv som en sångerska kanske. Nej, utan vad? Nej, men jag har alltid, jag som alltid velat spela någonting, eller så här, instrument, men jag är som för dålig på det. Så, här, så jag försöker se det här som ett instrument lite grann. Låter jag jätteflummen i flott? Nej, jag tycker det låter ganska klokt. Jag är så bubblande för jag vill upp. Och, ja, du vill upp och sjunga. Sitta här och snacka är ju helt löjligt. Men det finns ju de där hemma som vill lära känna dig. Ja, vill du visa vad du går för först musikaliskt så kan vi prata kanske imorgon om du går vidare. Ja. Ja, men då gör vi det. Men först lite mer av Tove i inslagsväg. Hur är läget? Det är bra. Vad härligt. Jag har aldrig varit med om något sånt för jag har aldrig sett en känd person på riktigt förut liksom prata för mig. Så jag var helt så här starstruck. Tove är ju en favorit för mig. Det lyser idolstjärna om hela henne. Och att hon är värd att gå långt, det tycker jag verkligen. Du är för jäkla söt alltså. Jag måste säga det. Det värmer i hjärtat att se dig stå där på scenen. Tack. Största hotet mot Tove, det är Tove själv. Under resans gång så har jag fått jobba ganska mycket på min prestationsångest. Tack. Jag fokuserade så mycket på vad som kunde gå fel och vad som skulle hända om det gick fel och vad folk skulle tycka och sådär. Du behöver inte vara så rädd för att vara rätt. Har du kul när du sjunger så kommer det vara mycket lättare för mig som lyssnat att också på något sätt kunna njuta av det. Att ha kommit så långt, det känns verkligen som en jättestor chans. Om man verkligen liksom är i nuet och fokuserar så, och tar vara på den chansen så kan man göra till något jättebra. Det gäller bara att inte sjabbla bort det. Håller inte nerverna, då spricker det. Så jag kommer hålla alla tummar som finns för att det inte händer ikväll. Jag hoppas verkligen att tittarna kan känna samma sak som jag känner när jag hör den här låten. När de hör mig. Men, vad jag hoppas det går bra. Det gör hela studion, Tove. Kör nu med All These Things I've Done. The hearts of men.
Du är en soldat som klarar dig utan de röda lamporna på kamerorna, för de var helt borta. Juryn, vad säger ni? Plötsligt de här små spasmiska rörelserna hade det blivit vackra på något konstigt sätt. Första gången kanske. Men det jag tyckte var bäst med det här, det var att du har så många låtar du kan välja på. Och du valde inte en Celine-låt, inte en Mariah Carey-låt, inte en Whitney-låt. Utan du valde en killers-låt och gjorde den till dig själv. Och så gjorde, det tycker jag för övrigt är fruktansvärt moget, vågat, och du gjorde det fantastiskt. Hatten av. Bra jobbat. Tove, 16 år och det här framträdandet första gången live i Idol. Jättebra. Jag måste också säga att du har totalt fångat den här låten, precis som Anders säger, gjort den till din egen. Och alla de där spasmiska rycken som Anders säger, det är asballt.